Välkommen tillbaka till Metallkuggur Solitt. Där jag har listat ut vem som är den egentliga förrädaren. Det är Mike Forton! Mike Forton? It can't be! Yeah! Han som dödade Sean Darcy och gjorde en massa annat dum shit i den där Alpha Protocol Let's Play, så ni allihopa borde titta på. Are you first to believe it? Jag lovar när han kommer hit och säger I'm Mike Forton. Han hade inte så många ikoniska linjer tyvärr. Oh, kan man plocka upp den? Nej, tyvärr. Den är lite för tung för oss. Och lite för otymplig. Men som ni ser där, vi hittar lite Stinger och Nikita Missile, så att ja, det är bara, om någonting visar ju hint på vad man vill att man ska använda. Vi vill att ni använder dessa två vapen. Men vi sparar dem för viktigare Lite bossar. Oracle egentligen använder raketkastare på en människa, men för sig, han använder ju minigun. Han borde dö på ett skott. Jag skiter i hur mycket fett du har på kroppen. Du kommer inte överleva en raket i magen. Ja, men någonting. Han gick ju på en mina och så började han blöda på bringan. Man bara, vad fan. Han har väldigt mycket fortitude! Uppenbarligen! Han har övernivå i fortitude. Han har sådär typ 7 fortitude bara. Okej, nu är de lite väl över paranoida här. Alltså vad fan är det där för någonting? Det är de här sniperkamerorna. Ja, men hur många jävla sniperkameror kan de ha? Overkill eller? Och de vaktar lite stinger... shit. Och de vaktar lite stinger missiles. Se till att shafts här. Ja, se till att du har några shafts. Shaft? You're damn right. Du vet, så fort vi spelar ett visst spel där det finns shaft, det enda vi kommer göra då är att säga det om och om igen. Yes. Jag är så arg att han inte fanns som boss i The Harmony of Despair. Han borde varit en boss i The Harmony of Despair. Och välkommen till hangaren för Metal Gear. Oh my god. Right, dags att kasta lite shaft så sönder den här. Ja, vi hackar sönder en bit för bit för hand. Med shafts. Överraskande nog väldigt lite vakter. För att vakta vår Doomsday Robot är... samt. Kanske de tror att ingen kommer hit på grund av att det här inte är the second floor basement. Uppenbarligen, men... Alltså det är något jag är lite stört mig på här. De vet att vi är här. Vi har ju typ slagit mot dem flera gånger och typ dödat av majoriteten av dem. Ja. Borde vara lite mer försiktig. Nej, varför? Nej. Vad har de att vara rädda för? Ja. Inte speciellt fascinerande det här rummet. Vi ska bara klättra upp för stegen. Men först ska vi bli avbrutna. Av Mike Forton! Snake, it's me. What's wrong? Did you find a good place to hide? Yeah, thanks to the stealth gear. It looks like they've finished getting Metal Gear ready. How do you know that? I overheard them talking. Where are you now? Right in front of Metal Gear, but it's strange. What is? There's nobody here. No guards. Nobody patrolling. It's too quiet. Maybe because they're all ready. They said they even input the PAL codes. What should I do? All we can do is use the override system that President Baker told you about. But I've only got one of the 3 keys, and besides that, like Ocelot said, there's some trick to using the keys. Leave it to me. You got some kind of plan? Well, I'm in the computer room right now. I'm trying to access Baker's private files. Baker's files? Don't you need a password? Of course, but there are ways. Are you a hacker? Yep, that describes me pretty well. Does it look like you can get in? I don't know yet. I'll give it a try. I'm counting on you. Tänka sig, datornörden är hacker. Jag har aldrig hört den klichén förut. Du vet, jag är en datanörd och jag hackar allting hela tiden. Oh ja. Det är därför Kickstarter inte funkar längre. För varenda gång han slår upp den han får i bilder av Yu-Gi-Oh! Och han måste spela Yu-Gi-Oh! Och han säger, nej jag vill inte spela här. Och jag bara, du måste. Du måste. Jag är så bra hacker att jag fick ett datavirus när jag försökte nedladda en bok från internet. Är man bra hacker då? Bästa hackern! Det här kommer att bli en trend. Vi kommer gå upp på stegar och vi kommer på dialoger. How's it Tjena. going? Not bad. I just got past his third security. Varför ringer du He då? was a pretty careful guy. Do you think you'll break in soon? I never met a system I couldn't bust into. Men Okay, jobba istället för att keep snacka. trying. Alltså den har fått vara pointless. Ja. Hej Snake! Ja. Jag Vill håller du ha- fortfarande på att hacka. Ja, bra. Ring mig när du har hittat någonting.
Låt oss se om de kommer igen, gott folk. Det här är den andra fienden. Inte guards, utan dialogue boxes. Då ska vi se, kommer vi få ett meddelande? Nej, inte just här. Här ska jag bara samla på lite ammo. Inga vakter. Det Perfekt. finns ingenting här. Och varför kan vi inte se någonting på vår radar? Jamming. Det är för Jamming. mycket sylt. Förbannat. Jag hatar när folk har för mycket sylt på i... Det på stör mina frekvenserna på Soliton Radar. De har, vad heter det, de häller för mycket sylt. Snake har spilt sin sylt han har i dräkten på radarn. Nej! Jag visste inte att jag skulle äta den där hallonsyltmuffinen. Eller domnöten. Jag undrar faktiskt, Snake har varit på det här uppdraget nu i flera timmar sträck. Han verkar inte ha försökt att få i sig någonting, om inte ration. Jo, han äter rations, men bara när han har ont. Ja. Snake, I did it. You got past Okay. security? Bingo. Great. So what do you got? I accessed the confidential Metal Gear file. So what about the PAL override system that Baker talked about? I haven't found it yet. Ja, okej, dang it. That's what I need to know. But Snake, I found something else. Okej. What? The secret behind the new nuclear weapon. Just as I thought, the nuclear warhead is designed to be fired from the railgun like a projectile. It doesn't use fuel, so it isn't considered a missile. That way it can get around all sorts of international treaties. Pretty sneaky. Yes, but effective. And that's not even the scariest thing about this weapon. Oh, I can't wait to hear this. It's a stealth weapon. It won't show up on radar? Yeah. The truth is, they've been working on a stealth missile since the late 70s. Why weren't they able to develop one until now? Because of the missile rocket propulsion system, it would be picked up by enemy satellites. Oh yeah, that makes sense. But unlike a missile, the railgun doesn't burn any propellant, so it can't be detected by any current ballistic missile detection systems. An Så invisible tekniskt sett det är en nuclear warhead. gigantisk slangbälla som skjuter nukes. intercept. And on top of that, it's got a Oh. surface-piercing warhead designed to penetrate hardened underground bases. Yeah, we learned that lesson in the Gulf War. This thing could mean the end of the world. It's the ultimate weapon. And from Metal a political Gear. point of view, it avoids the problem of nuclear reduction and nuclear inspections. Colonel, is this true? Are you listening? I'm listening. If word of this got out, it could delay the signing of the START 3 treaty and cause a huge international incident. Yeah, it would be nasty. The United States would be denounced by the UN. It could even bring the president down. Did you know this, Colonel? I'm sorry. You've changed, Colonel. I won't make any excuses. Snake, listen to me. This new nuclear weapon, it's never actually been tested, only simulated. You mean they ran a computer model? Yeah, that's why they were conducting this exercise. They needed to get actual experimental data to back up the simulation. What were the results of the exercise? It looks like it went better than they hoped for, but I can't find the data anywhere on this network. You'd think the data as important as that would be carefully recorded. It was. President Baker gave me an optical disc with Ah, all the test dang data. it. What? Do you still have it? No, Ocelot took it from me. Damn. The terrorists have replaced the dummy warhead with a real warhead. Once they input the detonation codes, they should be ready to launch. So you think they can do it? Well, the dummy warhead was designed to be identical to the real thing, so I think so. Did you find out how to override it yet? Not yet. It must be in a separate file. Right now I'm looking through all of Baker's personal files. We're And his counting hentai. on you. And his personal hentai. It's creepy shit! Right, så nu har vi slösat tid, nu har de skjutit iväg missilen och nu har Washington fallit. Tur att Metal Gear inte rör sig medan vi har klättrat på den. Ja. Har Nassasha någonting att säga om The Warhead? As long as the strategy of nuclear deterrence continues, nuclear weapons may be reduced, but they will never be eliminated. If you think about it, nuclear reduction does not mean much without elimination as the ultimate goal. Sant. I used to work in the DIA. I figured the only way to achieve nuclear elimination was to work from the inside to convince them of the ineffectiveness of the deterrence theory. Seems like you're pretty focused on that issue. Victims of nuclear radiation are a sad thing to see, and I have seen a lot of it. I have seen more than enough of it.
was born and raised in Pripyat, Ukraine. I was 10 years old on that day, April 26, 1986. You don't mean... Yes, Chernobyl. That is the day that changed my life and thousands of other lives. I live just 3 kilometers north of there. Jag har väntat på det här, Cricket. Jag har väntat på det här. 700,000 people were evacuated. Over 650,000 children suffered the effects of radiation poisoning. Between 1986 and 1993, 12,000 children died. My parents and many others like them who helped in the cleanup died a few years later from radiation sickness. We must rid this world of all nuclear weapons before they cause more misery, before they destroy the delicate environment that keeps us alive. I will not allow this pain and anxiety to pass on to yet another generation. Vi behöver en stålman som kastar alla nukes in i solen. För det här är jättebra, för nu har de öppnat upp mig till alla mina Stalker-referenser. För spelet Stalker handlar just om att springa omkring runt Tjernobyl. Holy shit, en vakt. Oh, holy crap. En vakt. En vakt. Get out of here, Stalker! Fortfarande bara en vakt. Des videnia. Hej. Inte nära nog. Tur att han inte märkte dig. Där, nu. Det var på tiden. Jag var lite paranoid där för att han skulle se mig. Ja. Åh gud, sura uppstartningar. Alla här dialoger om Tjernobyl fick det sura uppstartningar. Men som sagt, seriöst, jag har mina Stalker-referenser nu redo. Get out of here. Fuck! Come on, säg att du hittat. Snake, Did you find it? no. Ah! Not out about the override system yet, but I found Baker's ulterior motive. He's just Cash. looking to get rich, isn't he? Well, that's part of it. Armstech is in much worse financial trouble than I thought. I know they lost their bid to make the next generation fighter jet. That plus the reduction in SDI spending. It looks like there was even some talk of a hostile takeover. Everything was riding on this project, I guess. And it looks like we were paying a lot of bribe money to the DARPA chief. Bribe money, huh? Yeah, and Baker was a big proponent of the nuclear deterrent theory. I see. So anyway, what about the override? Just give me a little bit longer. Right, Stalker-referenser var det. Get out of here, Stalker! Get out of here, Stalker! Jag tror inte det finns någonting här. Okej, men då går vi in i det här. Om någon undrar, nej, vi kommer aldrig spela Stalker. För att min kopia av Stalker går inte längre att spela på dator. För Stalker är ungefär lika instabilt som cyanid. Som Vampire? Vampire är till och med mer stabila än vad Stalker är. Enter the PAL codes and disengage the safety device. We can launch anytime. There's still no response from Washington. It looks like we'll have to show them that we mean business. Det här är inte varför de har allt det här blur. Russia? No, there's been a change. The new target is Lopnor, China. Why? Hur fan överlevde du? I'm sure neither you nor Mr. Golukovich would really like to see a nuclear bomb dropped on your motherland, right? Liquid. But why? There's nothing there. Wrong. It's a nuclear test site. A nuclear test site? If we nuke a major population center, the game's over. But a nuclear explosion at a test site can still be concealed from the public. Meanwhile, Washington will be worried about the retaliatory strike from China. That'll probably mean top-secret talks between both countries' leaders. Of course. And in the process, the president will be forced to divulge the existence of a new and highly destabilizing nuclear weapon to the Chinese. What do you think that will do to the US's reputation? Or the president's? And with the CTBT, that means that China and India. I see. Yes. When the other countries hear about this new weapon, they'll all want to contact us. Washington won't be very happy when we start selling their own system to the highest bidders. Yes, the president will break. He will give in to our demands. Big boss's DNA and $1 billion. $1 billion? That money will be used to cure our genome soldiers as well. I'm also including the Fox Die vaccine in our demands. Fox die.
killed Octopus and the Armstech president. So it's true that it affects older people first. Mantis might not have been affected because he wore a mask. Wolf wasn't infected either. Perhaps due to those tranquilizers she always took. Something to do with the adrenaline level in the blood. Or maybe it's just because this fox dye was still experimental and they haven't worked out all the bugs yet. In any case, have you heard from your friend, Colonel Sergei Golukovich, at the Spetsnaz? He still has doubts about the ability of Metal Gear. He said we can talk after Metal Gear's test launch is successful. He's a very prudent man. There's nothing to worry about. The Colonel wants Metal Gear and a new nuclear weapon so bad he can taste it. If Russia wants to regain its position as a military superpower, they need to reinforce their nuclear arsenal. And get the stupid robot. Can't be intercepted. Oh yeah. Allow them to gain first strike capability over the rest of the world. Their regular army is in shambles, and they think they can restore their country's military power with nuclear weapons? Golukovich, he's no warrior. He's a politician. But he's the one who gave us the Hind and most of our other heavy firepower. He's got over 1,000 soldiers under his command. If we join forces, we could put up quite a resistance here. Since Mantis died, the Genome Soldiers' brainwashing has started to wear off. I'm worried about the men's morale. An alliance with the Russians would boost that as well. What do you say? We're not going anywhere. We're going to dig in here. Dum idé. We've got Alla vet att ni är här. never made, and we're about to ally with Golukovich's forces. Are you going to fight the whole world? What's wrong with that? We can launch a nuclear warhead at any target on this planet. A nuclear warhead invisible to radar. And on top of that, this base is full of spare nuclear warheads. Once we get the DNA and the money, the world will be ours. What about Wow. your promise to Colonel Golukovich? I have no interest in the revival of Mother Russia. Oh snap. Thinking of reviving Big Boss's dream. From today, call this place Outer Heaven. Referens till Metal Gear. Big Boss's dream. But boss, you're not worried about the PAL being overridden. If the code is in it again, it'll be deactivated. No need to worry. The DARPA chief and the Armstech president are both dead. Does Snake know how the override system works? You interrogated him, don't you know? He didn't have any keys on him. Good. Then no one can stop Metal Gear now. By the way, what should we do with that woman? Want me to kill her? Let her live. She's Campbell's niece, and Snake cares for her. We'll keep her as our ace in the hole. Meryl, she's alive. Så jävla dum plan de fick helt plötsligt. Snake, I found Baker's top secret files. Great job. Ja, äntligen. There. They've finished inputting the PAL codes. So how do we deactivate them? Okay, you see the override system that the president was talking about. It can also be used to input the detonation codes. You see, if you insert the keys when the warhead is active, you deactivate it. And if you insert Lol. them when it's inactive, it becomes activated. And you can only use the keys once. Only once, huh? Yeah, you better get started. We don't have much time. But it takes 3 keys, right? I've only got 1 of them. Hold on a minute. You see, that's the trick. You already have all 3 keys. What are you talking about? The card key is made of a shape memory alloy. Shape memory alloy. Yeah. Technobabble! It's a material that changes shape at different temperatures. The key is made out of it. This card key? Yeah. The card key changes shape at different temperatures. So this key is actually 3 keys in 1. Clever. Wow. Det här betyder You see the backtracking, input eller hur? terminals in the center of the Indeed. control room? I see them. Those 3 laptop terminals are for the emergency input. There should be a symbol on each screen. Each symbol corresponds to a different key. Input the keys in order from left to right. The left one's for the room temperature key. See the symbol? Next to that goes the low temperature key. The one on the right is the high temperature key.
Okay, I got it. First, I change the shape of the card, and then I input them in order, right? That's right. All you do is insert the card keys. After you insert the key into the module, a hard disk reads the information contained on it. Once you've finished with all 3 terminals, the code input process is complete. But here's the thing. You can only use the key 3 times. It's an emergency system. It's only meant to be used once. The world is riding on that key, Snake. Who's that? Oh, crap. Varför gjorde han sådär med nyckeln? Och så sköt den. Snake, this is bulletproof glass. There's no way in. I'll enjoy watching you die. Och vad? Att ni stänger in er själva? Haha! Känn dig besegrad, Snake! Snake, you've got to get that key. Varför ens höll han det fram till att börja med? Dipshitness! Yes. Right, så... Åh nej! De bussar typ en vakt på oss. Vi kan sen stanna. Så, ja. Åh nej, våra rations är frusna! Och just det! Det är något som kan hända. I rummet där vi slåss mot Vulcan Raven, om du stannar där för länge så blir våra rations frysna, så vi kan inte äta dem. Lol. Så det finns en nackdel med att slåss för länge med Vulcan Raven, att du kommer inte kunna heala om du, även med rations. Så nu, jag säger så här bara, jag måste kommentera på Liquid och Liquids nya supersmarta plan. Och nu är vi ingen problem med fara, för nu kommer inte vakten se oss längre. Lol. Då så, tillbaka till att kommentera på Liquids flawless plan. Hej Back. Hej! Jag undrar var han gick någonstans. Nåväl, hej då. Right då. Så Liquids plan är, för att han har unlimited nukes, så ska han bygga en fortress. Och så ska han sitta på sitt arsle här och härska över världen. Typ. Till att börja med... Jag vill också poängtera när han nämnde Outer Heaven. Det var stället Big Boss drömde av att skapa, typ paradis för soldater typ. Wow. Yes. Yes. Ska soldater ha ett paradis till att börja med? Det kommer vi sen till. Ja, tillbaka Fortsätt till din min... rant. Ja, tillbaka till ranting. Problem 1 med hans plan. Jag hoppas Metal Gear kan ha typ så här 20 nukes laddade i ett klipp. Annars måste du troligen ladda om det. Och nu för tiden är det typ så här typ 4 pers på den här basen, så det kommer nog ta ett tag. För det andra... Jag vill också punktera ut att han skapar typ fiender med alla. Ja, det också. Och du ska slåss mot hela världen med nukes. Alltså, så fort du har nukat ett ställe så kommer varenda annat ställe nuka Stoppa folk det. från att nuka det här stället. Exakt. Åh nej, en råtta såg oss. Åh nej, det var jobbigt. Men det ska finnas, nyckeln ska finnas här någonstans i alla fall. Oh Varför? crap, en bomb! Ah! Jag vill inte ha en bomb! Damn you Ocelot! LOL. Var fan är nyckeln någonstans? Snake, did you find the key? No, it's not here. Don't be ridiculous. You saw it fall into the drainage ditch, didn't you? The drainage ditch. Isn't there something odd about it? No. There are a lot of big rats, though. That's it, Snake. A rat must have eaten it. Poppycock. Now it's being ridiculous. No, I'm right. There's no other possibility. Rats eat all sorts of things. There's nothing unusual about that. Man kan hitta, det här är random. Man kan hitta nyckeln här och allt är bra. Eller så händer det här. En råtta äter upp den. Och ska säga här, du behöver ha igång här. Så här. Jag gillar att göra lite av en musfälla här med C4. Ska du seriöst använda C4 för att döda en råtta? Yes, för den kommer springa runt i ventilationssystemet och vara dryg. Så det bästa sättet är att jaga ut den ur ventilationssystemet och spränga den. Du kan försöka slå den. Väldigt ineffektivt. Du kan skjuta den, går inte. Varför inte? För att Snake siktar för högt. För Så nu ska vi bara hitta den. Det brukar komma som en prick på radarn. Som man ska se här. Var är någonstans? Så jag ska försöka jaga ut den till det där C4 där borta. Jag gillar fortfarande som sagt att Ocelot och Liquid vet att du är här, men de gör ingenting. De bara sitter där uppe och bara... Okej. What now? Men de är instängda. Det är flawless.
Vad fan är den här jävla råttan någonstans? Och se, jag glömde också, som sagt, som du sa, de kan nuka det här stället. Och om de inte vill nuka det här stället för någon anledning, då kommer de skicka varenda specialstyrka i världen hit och de kommer att döda er. Jag skiter hur bra du är med en revolver. Du kan inte ta ner 400 personer i en strid. Ja, jag tror jag faktiskt glömde en sak. Jag tror jag måste ha typ mind detector på för att se råttan. Jag vet inte varför mind detector ser råttan, men det ser jag. För att den är liten och irriterande. Var är du någonstans? Jag vill också jag vill säga i alla fall att det var en smart idé att nuka Kina på en av deras gömda nuclear facilities. Det var faktiskt smart, ska jag erkänna. Men just det att bunkra här är korkat. Eller att ens bunkra till att börja med. Där är du den jävel. Fuck, nu sprängde jag minan. Jag tror det är hela poängen med att vara Foxhound. Hela deras plan var, ja men okej, vi säljer oss själva. Och sen får vi massa pengar och vi får bossens ben för det vi vill ha för någon anledning. Och sen drar vi till nästa ställe. Du vet, de fortsätter vara mercenaries. Inte bunkra ner oss i ett litet fort i mitten av ingenstans och kallar det Outer Heaven. Jävla råtta. Råttan är den riktiga bossen. Det är hit Vulcan Ravens själ hamnade. Det är nu han testar dig. Jag ville bli återfödd. Han har processat råttan typ. Jag ville bli vi slänger ut en ny C4 här, för det gick inte så bra förra gången. Jag ska försöka hitta den nu. Det ser ut som en liten prick på raden, så håll utkik. Jag ville bli en kråka, men jag hade inte tillräckligt hög karma, så jag blev en råtta istället. Där är du din jävel. Bra, gå upp. Fortsätt. Nej, fan vad gjorde jag sådär för? Wow, det här är verkligen... Jag ville slå på den, på väggen, så jag kanske kan skrämma den. Kom igen, hin. Bra, det kommer ut. Spräng! Nej, fan! Råttan är immun mot dina explosiva attacker, tycker jag. Okej, inte trycka på slå-knappen. Kricka allihopa! The King of Rats! Jag önskar verkligen vi hade Hamlin nu. Råttfångaren av Hamlin, han skulle hjälpa oss nu. Ja, den hostar upp den direkt. Okej, jag antar det är lite sympati om det tar för lång tid. Tack. Fan åt den där nyckeln. Den var gigantisk. Jag vet inte heller. Logic. Right! Okej, men nu ska jag i alla fall gå och upp igen för att deaktivera Metal Gear. Vänta lite, inte det i samma rum som Ocelot var? Inte dörren stängd? Hur ska vi komma in dit? Vi löser när vi kommer dit. Knacka på. Säga snälla. Kan du öppna, snälla? Oh, of course, dear brother. Just det, vi är hans bror. Fortfarande. Jag har dina julklappar från alla år vi inte har spenderat tillsammans. Du behöver skaffa dig kläder under din trenchcoat. Alltså Foxhound tror jag är mest liberala. Vet du vad, vi sparar här och så fortsätter vi med deaktiveringsplanen nästa gång. Du kan ta min save. Don't forget to save your memories of me too. Can't save memories even on that system of yours. Memories are fragile things. After you reduce them to binary numbers and send them through the air, they're not memories anymore. I wouldn't be so sure of that. There's nothing my system can't do. Memories aren't just sounds and pictures. They exist somewhere between the sounds, between the picture. I don't get it. Anything can be done digitally. If that's true, why don't you go ahead and try to say what I'm thinking right now? I can't save that type of thing. You have to put it into words at least. That's right. And that's what memories are. Wordless. I don't know about that. No matter how far data technology advances, you'll never be able to penetrate the human heart. You're wrong. It's just a matter of time. But first you have to try to understand human emotions, Mei-Ling. And how do I do that? You have to allow yourself to fall in love with someone. Ooh.